Christian Holm tyckte att det var något för Moderaterna. Tack för debatten här. Ja. Ja. Tack så mycket. Ja. Jag tyckte det var bra. Det gav tydliga besked. Vi hade från Alliansen många besked att leverera. Vi presenterade idag vårt valmanifest, eller jobbmanifest som vi kallar det. Jag tyckte att det var en bra debatt. Det gav tydliga skillnader på att vi har en politik för jobb och vi andra har en bidragslinje som inte heller är helt enkelt. Bra. Tack. Tack för det.